Nej, du ska ner. Ja. Elevator was here before. This is no more dance for hiss to hiss. Or a neat elevator. Men när man tänker på vad... Ja. Så känner man att, oj då, då fick man jävligt mycket för pengarna plötsligt. Ja. Den smör. This one appears, but I don't want to use. Okay, nu ska vi köra. Så. Vet du, jag ringer inte med ens. Hej, vad gör du? Vi ska göra likadant, mig också. Jag ringde dig samma kväll, du svarade inte. Jag vet inte, alltså, jag var så arg. Ja, men jag pratade på kvällen med henne. Pam, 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 pam. Jag såg till verkligen.